Vad händer? Plåtning. Var den här den? Vem är jag? Va? Hej. Hej. Johanna. Emil. Hon ska ta kort på mig. Ja. Du kan byta om. Här blir det. Vad har du för skostorlek? 44. Kan du klämma i dig på 43? Det går bra. Ja, bra. Ja, det är nog inte. Det är nog inte annat märke eller annat konstigt. Vi ser han sitter lite där. I höjd med den. Och så mitt emot kameran. Och så har vi kört armarna i kors och armarna ner. Mm. Och både däråt, fram och däråt. Oh, det är ju. Tror jag klarar av det här? Ja, jag är på det. Allt ser ändå ok ut. Och sen rakt fram. Vad behöver han utveckla? Eller är han en fullfärdig modell? Ja, ja. Kan komma? Träningsmodell. Jag tar bort macken. Ja, precis. Det var så jävla lång tid. Ja. Vad är det? Gå! Finns det med butik? Finns det med i butik? Ja, det tror jag. Vad heter de? Man går in på hemsidan och klickar hem. Det står faktiskt fiffigt nog här på etiketten. Rex. Rex heter de. Rex? Mm. Får du lösa på sommaren? Det går säkert. Du kommer till skoavdelningen, så ja, jag ska säkert lösa ett par. Indirekt säger han ju bara, kan jag få det? Ja, det händer. Nu, behind the scenes. Trendigt. Jag har ju sett hur Mackan gör. Jag har varit med här. Du ser att Mackan. Vad är Mackans tips? Jag visar lite mycket att tänder på mig stoneface. Ja, men han har ju sitt stoneface. Mackan. Ja, han känner deras värld. Det säljer ju. Det säljer. Har du succé? Ja. Vem var det kvar? Vad sa du? Vem var kvar? Ja, nej, jag tror jag var sist ut, ja. Sparade det bästa till sist. Och nu... Vet du vem den här killen är? Ja, jag har ju ändå hört talas om han.